Makedonci blåser igång. Då man vägar fram igen VSK. Första avslutet på mål. Sen också Johansson ut på Gevert. Kommer anfallet på den där högersidan och blir till ett andra avslut på mål i matchen. Bollen kvar i VSK. Ego. Titta. Det är inte långt borta. Svårt för... Försöka sätta den bort i hörnet då. Det är inte så långt borta där. Står ju Nordfeldt på hälarna. Men situationerna hittas. Ioannis Pittas. Hörna AIK. Ja, de är många som är skickliga med bollen i Västeråslaget bara för det. Nästa inspel längs med marken. Simon Johansson öppnar bollen där. Björnström tillbaka in på Ajari. Ajari släpper ut den på Björnström, får tillbaks den och så med vänsterfoten då faktiskt ett bra... Hittas i där, Farage i där och vinner bollen, kan sätta fart mot, straffar ut Farage, Fagerström. Som vinner bollen efter det där, lite tamt avslut där, inga problem för... Här. Modesto, här kommer Rui Modesto! Spelare så går det iväg i djupled också. Rui Modesto som vi vet är farlig poängspelare. Löper in bakom Västerås backlinje. Passningen perfekt slagen och gott om tid på sig framför Fagerström. Och gör inga misstag innan han sätter den här in till stolpen. 1-0 AIK. Bali vill också ha bollen. Får den här. Pittas! Fagerström räddar. Det är riktigt, riktigt bra slagen och slår ut Västerås försvar in mot Kolevali och så får då Pittas läget, fin räddning också av Fagerström. Bygger upp för det här inläggsläget mot Abdiakim Ali. Ja, han är svårkontrollerad där inne. Ja. Ali vinner ju såklart duellen men han får aldrig någon kraft att nicka den hårt mot mål utan ja, en riktig kamp där inne. För AIK!